Denna sparpodden gästas av någon som kan beskrivas som Uppdrag granskning för aktier. Han är inte rädd för att säga vad han faktiskt tycker om bolag. Och han har skrivit en hel del om bland annat SBB. Och nu är han här, jag säger Rickard Bråse, analytiker på DI. Varmt välkommen hit. Tack ska du ha. Vilken enorm energi du har. Ja, men det är lite så jag är. Idag så ska vi prata om din energi. Och den har ju beskrivits som någon som verkligen är helt orädd att skriva om vilket bolag som helst. Och då menar jag i negativ bemärkelse, inte rädd för att ta tuffa puckar. Är det en fair beskrivning av dig? Det tror jag man får säga, ja. Varför, när vi frågar liksom efter tittarfrågor så brukar vi få engagemang. Men med dig fick vi ett enormt engagemang, mer än det vanliga ska sägas. Och väldigt många vill veta mer om SBB, din relation där, om du får någon ekonomisk vinning. Så vi tar allt steg för steg. Och vi börjar någonstans vid SBB. Kan du berätta typ från starten, vad var det som gjorde att du fastnade för SBB? Första gången jag skrev om SBB var nog, det är ganska länge sedan, jag för mig att det var 2018. Då hade de ju precis mer eller mindre bara kommit igång och kört några år med. Och var ganska iviga. Förvärv fram och tillbaks och hade väldigt högt transaktionstempo. Så då vet jag att jag skrev att det var en aktie som bara lämpade sig för personer som var så riskbenägna att de sov med cowboyhatten på huvudet. Det vet jag att Ilja sen inte riktigt kom över utan har tagit upp det i sammanhang. Sen så byggdes ju där på SBB höll ihop mycket längre än vad jag hade kunnat tänka mig. Jag vet att jag skrev en väldigt negativ artikel om SBB i början på februari för 2 år sedan. Det var i samband med den här, när det var budstrid om norska Entra. Jag var väl ganska tydlig med min uppfattning där. Jag vet inte, det tog ju inte jättemånga månader efter den artikeln innan aktien hade dubblerats. Och sen så fick du det här ganska stora skiftet när inflationen kom först lite smygande. Jag skulle säga att inflationen var ju redan ett problem under 2021 om man bara ville se det. Sen så tar det ju väldigt lång tid för riksbankirer och ekonomer och så att förstå vad som håller på att hända. De brukar ha en förbläs för att vara maximalt snett på saker, verkar det som. Men till slut så börjar ju räntorna stiga. Är du det mest hårdbelånade fastighetsbolaget, då kommer du få problem när räntorna går upp. Och fastighetssektorn har ju varit exceptionellt gynnat under hela 2010-talet när du har haft en epok som var helt, helt enorm med fallande räntor och därmed då fallande avkastningskrav. Det har ju en dubbel effekt i fastighetsbolag. Att dels så går räntan upp så går räntekostnaden upp. Men du kommer också få en press efterhand då på yielderna som kommer att justeras upp. Och det har vi bara, tror jag, sett kanske början på. Och det hänger väl ihop med vad man har för långsiktig syn på vad inflation och så ska ta vägen. Och hur världen kommer att se ut framöver. Men om man bara går tillbaka lite. Typ, säg oktober, november. Typ när Castellum ställde in sin utdelning och flaggade för att de behöver kanske ta in pengar och sen gjorde en ny emission. Hade SBB gjort samma sak, hade de ändå inte klarat sig? De hade varit väldigt, väldigt mycket bättre shape än vad de är nu. Ja. Alltså det är det som är så klurigt, Max, är att man kan sitta och måla upp bilder och ha en idé om var någonting är på väg, men i slutändan så är ju allting superdynamiskt eftersom det beror på vad massa människor kommer fatta för beslut. Så man måste alltid, man måste liksom alltid ha någon form av så här, vilka scenarier finns det? Och så får man ju någonstans landa i det som känns mest rimligt. Man måste ju vara, uttalar man sig om aktier så uttalar man sig om framtiden, och uttalar man sig om framtiden så kommer man mer eller mindre ha fel. Så enkelt är det. Så absolut, hade,
hade SBB inte bara tagit fel beslut hela vägen de senaste 18 månaderna så hade de varit i en helt annan position än vad de är idag. Jag trodde aldrig att aktien skulle stå i 4-5 kronor som den är nu. Men nu är vi där och det där ansvaret vilar ju då framförallt på ledning och styrelse i SBB. Men om man kikar på hur det här har urartat sig så var det en hel del kring blankningsrapporterna som kom från Viceroy framförallt i fjol. Och sen har ju du varit väldigt negativ till aktien under hela fjolåret och även i år. Och aktien har ju gått den vägen du trodde att den skulle gå. Den har ju gått ner. Det har lett också till att många är sura på dig och vill också veta om du hade någon form av ekonomisk incentive att aktien skulle gå ner. Tjänade du pengar på SBBs nedgång? Nej, det har jag aldrig gjort. Eller jag tjänar ju pengar så sätt att jag skriver om du får lön från DI, men utöver det så har jag inte fått ingenting. Jag tror att hela den grejen hänger väl ihop med att jag tar ett bolag som SBB, eller det har ju varit liknande case fast i mindre omfattning tidigare. Alltså, jag vet inte om det har varit något sån här småspararraketer och haft 300 000 aktieägare. Men går du tillbaka till Precise Biometrics, samma sak. Fingerprint Cards, samma sak. Anoto, samma sak. Och så vidare. Vi hade en H&M-period, då var det inte samma sak. För där kanske det var lite mer, ska man säga, kvalificerad investerarbas. Då. Men om du sitter och har köpt aktien på att de har lovat höjd utdelning i 100 år. Och de ställer utdelningen, aktien går ner. Du vet inte, kanske inte riktigt vad en balansräkning är eller hur det fungerar. Och dessutom då så har ju SBB varit svårt att förstå även för de som jobbar helt. Alltså för analytikerna har ju inte kunnat greppa det här bolaget heller. Eller förstått hur den verkliga skuldsituationen har sett ut. Man har ju missat olika bitar i det där som har gjort alltså knep, väldigt mycket knepigare än genomsnittsbolaget. Men det är väl kanske det som gör att jag har tyckt att det har varit lite roligt att titta på det, för att man måste anstränga sig lite för att förstå det. Men om man ändå får... om jag går tillbaka till Ilja-tiden så upplevde jag ändå att han var tillgänglig. Han duckade inte för att göra intervjuer och han ställde upp i många intervjuer och det fanns många gånger chanser. Han ställde upp i Sparpodden till exempel. Det hade chansen att liksom ställa frågor och så vidare. Varför hjälpte inte det ändå för att belysa problemen? Var ju bara för dåligt på att ställa frågor. Ja. Frågan har varit... Alltså, jag har sett han ställd en gång och det var den gången han fick en följdfråga. Det var i DTV förra året när de hade... problem med sin kassaflödesanalys. Ja, det var nog ganska exakt ett år som jag var för mig. Viceroy var det då som, jag tror det är deras senaste rapport, uppmärksammade att de hade icke-kassaflödesposter i kassaflödesanalysen. Och Iljas respons var att de följer en svensk standard, men det tog ju liksom 2 timmar att kolla hur andra fastighetsbolag gör och även andra liksom rörelsedrivande bolag gör för att konstatera att det är en egen standard han har. Som han följer att det är ingenting som är vitt och brett accepterat. De körde också ett call där som var ganska stökigt där det sitter London analytiker på obligationssidan och frågar varför i herrans namn har ni stoppat in icke-kassaflödesgrejer i kassaflödesanalysen. Och ja, då får de ungefär de där svaren. Men då frågade Gabriel när han var... Då ställde han ju upp i DTV och då frågade Gabriel som följdfråga vilka bolag är det då som gör det här. Och då kunde han inte svara på det. Så jag tycker att hans bakgrund som politiker har varit ganska tydlig. Att det har funnits svar på allting. Men de där svaren kanske inte riktigt har varit substantiella eller verklighetsförankrade alla gånger. Men en sak som tagits upp av en tittare var... Varför ställde du aldrig upp i en direkt debatt eller intervju med Ilja Batljan? Om han ändå varit på DI TV och du jobbar ju på Dagens Industri.
Ja, jag sitter på fel sida av Sverige till att börja med. Sen har vi ju provat det där. Jag har provat formatet debatt. Det kanske är bättre för politiker och så här. Oncopeptides så var jag vd med en gång. Jag vet inte om det blev så där vidare värst lyckat i slutändan. Jag förstår att det finns folk som vill ha det, men de är mer, jag tror att då är det mer för spektaklets skull än för någon form av diskussionsskull. Det som jag har skrivit kan man ju läsa, det är prenumeration, kan man läsa det hur många gånger man vill, och så får man lyssna på vad de säger och så får man liksom bilda sig en uppfattning av det. Jag har svårt att se vad det skulle tillföra egentligen. Det är också lite svårt den här, alltså min bakgrund är ju som journalist, och sen så blev jag mer eller mindre forcerad över till att liksom, till tidningens analyssida. Och sen så har jag växt fast där. Men det är svårt de här, när du ska å ena sidan vara skarpt negativ till aktien ena dagen, och så ska du intervjua personen liksom på ett objektivt sätt nästa. Jag gör ju fortfarande intervjuer också, och då är ju alltid målsättningen att man vill naturligtvis ställa hårda frågor och följdfrågor, men man vill också ge personen möjligheten att få fram sina absolut bästa argument. Och det hoppas jag att de som jag har gjort intervju med genom alla år håller med om, att jag är hård men inte illasinnad. Och du har ju blivit lite av ett verb, att man bråsar ett bolag. Det betyder att ett bolag är genomlyst och i negativ bemärkelse. Och det behöver jag bara förklara för att den här frågan ska bli begriplig, som kommer från Gustav till dig. Finns det en gemensam nämnare bland alla bråsade bolag? Hög skuldsättning till exempel? Frågetecken. Finns det några gemensamma nämnare mellan dem? Över tid så är ju svaret nej, för om du ser varje liksom case är ju unikt på något sätt. SBB är en skuldbomb. Fingerprint Cards på sin tid var en ASP bruttomarginalbomb utan skuld. Så sett är det unikt, men det som har varit, skulle jag säga, sista 18 månaderna är ju väldigt, väldigt tydligt hur tungt skuldsatta bolag har blivit hårt bestraffade så fort de sätter en fot fel operationellt. Och då har man ju naturligtvis sökt sig åt det hållet. Och sen så är det ju generellt sett så att om du tar ett bolag som har utmaningar fast de har nettokassa, så kommer det krävas väldigt mycket större genomklappning för att det ska bli ett problem än om du tar någon som kanske har för hög skuld i utgångsläget, och så växer skulden när intjäningen liksom evaporerar eller minskar. Och då behöver det inte minska så himla mycket för att det ska bli nerverna på utsidan. Och det där har ju förstärkts ytterligare då, naturligtvis, efter att räntan har gått upp. Men när du letar efter bolag eller träffar på bolag som du tycker ser övervärderade ut eller ser ut att gå mot tuffare tider, skulle det inte vara för dig personligen mer lönsamt att inte skriva om bolaget och bara blanka bolaget och tjäna pengar därigenom, om du ändå har en track record de senaste åren? Är det personligt för dig inte mer lönsammare att tjäna pengar direkt än att skriva? Hon jag bor med frågar för inte jättelänge sedan, varför har du inte bara skrivit om andra grejer och blankat SPB istället? Så att jag vet inte, du får kanske hjälpa mig där och förklara det för henne. SPV-caset så kändes, jag skrev om fastigheter för länge sedan. Någon slags fastighetsreport kan man väl säga. Men sen har jag inte egentligen följt den sektorn så där supernoga. Men känslan var att det fanns någonting som behövde sägas, så att ingen annan gjorde det. Och då får man någon form av
ansvar för att göra det. Och sen så blir man väl inte journalist för att man vill bli så rik som möjligt. Då hade man kanske valt en annan inriktning på livet. Då hade man kanske... Ja, det finns ju väldigt mycket saker som är bättre att utbilda sig till än till en yrkeskategori som har varit motoriskt för arbetslöshet och kanske inte världsklass arbetsförhållanden och sådär alla gånger. Så det hänger väl ihop lite hur man är som person. Men sen så är ju inte det, skulle jag säga, tar du en kritiskt sinnad analytiker och du tar en kritiskt, ja, journalisten börjar vara enligt mig definitionsmässigt tvivlare eller kritiker, tar en sådan som har liksom lite baskunskap om hur redovisning och så fungerar, så kommer ju de i slutändan ungefär göra samma sak, skulle jag säga. Och när du har letat efter nya bolag, så vet jag att det har snackat lite om Intrum. Du har pratat om det som väldigt högt skuldsatt. Och helt på annorlunda grunder så chockades jag också över att de har en väldigt stor... Skulden var högre än vi hade räknat med för ett sånt bolag. Men du har fått lite mothugg. Hur ligger läget till i Intrum? Står du fast vid att det är ohållbara utdelningar och så? Ja, absolut. Jag känner mig inte jättestressad, kan jag säga, över mothuggen som jag har sett komma. Den där var lite speciell, för det började egentligen som att jag hade en idé om att man borde ta alla 10-20 mest blankade bolagen och sen gå igenom bolag för bolag och se vad är det som får hedgefonderna att gå igång här. För problemet, skulle jag säga, det är ju inte att det finns några enstaka som Viceroy eller som Spruce Point eller som Muddy Water som lägger sina argument på bordet, utan det är ju att det här i 9 fall av 10 eller 99 fall av 100 är aktörer som inte lägger några argument på bordet eller säger vad det är de ser, utan som är väldigt tillknäppta. Går in på största SPB Blankaren, Samlins hemsida, så kommer du till en hemsida där du ska fylla lösenord och användarnamn, och så finns det ingen annan information att tillgå. Det enda som jag har hittat om dem, det är typ 2 meningar på Prekins hemsida där det står att han som grundade det är någon form av avhopp eller jobbade för Stephen Cohen tidigare. Så att det är ju väldigt... Man ser... Efter att jag har infört de här rapportkraven så ser man vad som är blankat, men man vet inte varför som enkel privatsparare som man själv var. Så det var så den övningen egentligen började. Sen finns det ju en bakgrundshistoria med Intrum, att när de gjorde sammanslagningen med Lindorff så var det en affär som väldigt hårt kritiserades i DI av en kollega till mig som tyvärr inte jobbar kvar på DI längre, som heter Gustav Tapper. Det var ett mycket stort föredöme och en journalist som bet tills det knakade, kan man väl säga. Jag läste igenom allting han skrev i samband med att jag gjorde den här artikeln, och då inser man att jag är ganska snäll när allt kommer till kritan egentligen i relativt vad som tidigare publicerats. Men om man då kokar ner det till, så det jag tror är problemet för Intrum, det är att du, när du gjorde sammanslagningen med Lindorff för 6 år sedan, det är nästan på dagen 6 år sedan, så kvaddade man balansräkningen och fick en för stor skuldsättning. Den skulle man ta ner, och det har man aldrig lyckats att göra. Och nu sitter vi här med en intjäning som rör sig i fel riktning. Och så vet vi hur det ser ut på obligationsmarknaden och med refinansieringsmöjligheter. Så att det finns en naturlig stress där är fullt naturligt. Och att de sitter och delar ut pengar som de... Alltså kassaflödet, de har inte genererat något kassaflöde efter portföljinvesteringar under den här perioden. Så det där är ju pengar som man delar ut för att det ska se bra ut. Och då kommer man ju tillbaka till liksom, att bland det farligaste som finns, tror jag, är att sitta och ta en lista med aktierna som delar ut mest.
och så köper man dem. För att anledningen till att man sticker ut på en sån här direktavkastningslista är ju att det ofta finns problem, att det inte finns täckning för den där utdelningen i fritt kassaflöde och så vidare. Så, men vi får se. Men återigen, det är liksom inte så att världen på förhand är utstakad, utan nu får de försöka att rätta upp den här situationen. Men jag förhåller mig försiktigt skeptisk även fortsättningsvis. Och jag tyckte inte att den där artikeln egentligen borde på något som helst sätt ha varit kontroversiell, för att det är ju liksom saker som har varit kända länge för den som bara vill se det. Men du sa att de inte har något kassaflöde, och det var väl det som du fick mothugg på, tror det var Lars Söderfjell i DI, som påtalade att de absolut har ett kassaflöde och att de skulle kunna få ner skulderna om de vill. För det har de möjlighet till. Ligger inte något i det? Rullande 12 månader så hade de väl ett positivt kassaflöde på några miljarder enligt honom. Ja, men det är för att Söderfjell inte har orkat att läsa kassaflödesanalysen, förstår du? Utan han har utgått ifrån, alltså det är två, jag har utgått från verkliga siffror och han har utgått från deras alternativa nyckeltal cash EBITDA och sen gjort lite antaganden och så landar han i en annan siffra än vad som är, än hur det egentligen ser ut. Men det här måste du förklara. Vad menar du att du har... Vad är skillnaden mellan ditt kassaflöde och hans kassaflöde när ni gick alla på samma bolag? Att jag tittar på kassaflödesanalys, det rapporterade kassaflödet. Och vad gör han? Och han utgår från det de kallar för cash EBITDA och sen drar av portföljinvesteringar och annat. Och då landar han i en siffra som inte finns i verkligheten. Men och som jag ser det. Alltså han får räkna precis som han vill. Men om man tar dem till försvar då, om de inte gör mer portföljinvesteringar utan fokuserar på deras nuvarande portfölj och så vidare, är inte det att de genererar kassa på deras nuvarande portfölj? Vad tror du händer med intjäningen när de slutar investera i nya portföljer? Ingen aning. Då kommer intjäningen gå ner där. Och då kommer, alltså, hade det här varit ett enkelt problem att lösa, så hade det här problemet inte funnits idag. Och nu sitter man överskuldsatt. Så ska man vara, kan man ta de positiva grejerna, så är det ju att avkastningen på skuldportföljer har ju då också gått upp tack vare att räntan går upp och att intresset för området kanske också har gått ner bland investerare. Så om du då... alltså det är nu du ska investera i portföljer rimligen, eftersom du får en högre avkastning på det du investerar i. Men problemet är ju som sagt att du har en balansräkning som inte är i bästa skick. Och att man 6 år efter en transaktion inte har fått ordning på det. Och tittar du första kvartalet såg ut, så var det verkligen ingen höjdare. Men det här är ju också en aktie som har gått ner väldigt mycket redan. Men det var väl, jag ska säga också, Lars Söderfjell är inte här för att kunna dra sitt case själv. Så jag får ju försöka ta essensen. Men poängen där är väl att värderingen har ju gått ner så mycket att det är inte så att man beräknar med en stark tillväxt och stark vinsttillväxt och så vidare. Är inte väldigt mycket redan inprisad i risken? Jo, men om du ser på hur saker har reagerat på operationell svaghet plus hög skuldsättning. Så för mig är inte Intrum lockande. Så det kan vi nog komma överens om. Sen så är det här ingenting som jag... Hur ska jag säga? Det finns alltid några, ett eller två case som är några som man lägger, som jag i alla fall har lagt väldigt mycket tid på genom åren. Åt gången. Och sen så skriver jag inte bara artiklar om året då, utan det finns ju väldigt många andra som man också skriver om men som inte känner det samma gedigna engagemang för. Jag tror att jag senast jag skrev om Intrum var kapitalmarknadsdagen de hade 2017, när jag frågasatte de finansiella målen de satte upp där, som sen visade sig vara ganska svåra att nå, eller som de inte var i närheten av nå, kan man väl säga efterhand. Så vi får väl se vad det här fortsätter eller tar vägen. Men de har kapitalmarknadsdag nu igen i september, tror jag det är. Och
vi får se var det tar vägen. Jag är skeptisk till att det här är någonting som är, att balansräkning är någonting som man löser genom att knäppa med fingrarna bara för att man vill göra det. Vi på Nordnet inleder ett nytt samarbete med Börsdata, en tjänst som är supersmidig för att hitta olika aktier baserat på till exempel nyckeltal eller aktiestrategier. Och det här är en tjänst som jag själv använder väldigt flitigt för att hitta aktier. Och detta erbjudande går till dig som är Nordnet Private Banking-kund eller Active Trading-kund. Då får du gratis 6 månader prövoperiod på Börsdata om du inte varit kund där sedan tidigare. Men om du skulle varit kund där sedan tidigare eller efter prövoperioden så får du istället 25% rabatt på tjänsten. Och du kanske tänker, men jag är inte Nordnet Private Banking-kund, kan jag bli det? Absolut, allt du behöver är 2,5 miljoner kronor i samlat kapital hos oss på Nordnet. Och ett sätt att underlätta det är faktiskt att flytta sin tjänstepension till Nordnet. Då brukar det bli mycket lättare. Och med de orden säger vi tillbaka till intervjun. Och jag tycker att vi hoppar in till lite tittarfrågor. För det har kommit in så otroligt många så att jag hinner kanske med en bråkdel. Men vi gör vårt bästa. En av frågorna var varför alltid så negativ? Och då är det så att du associeras med negativa case. Liksom. Vad är, går du igång på det? Är det det som intresserar dig mest? Ja, det problemet är jag är ju positiv ibland. Jag var ganska du kan få gå tillbaka och läsa vad jag skrev i slutet på mars 2020. Då var jag väldigt positiv till aktier. Det skulle komma en guldålder för aktier. Det får man ju säga, och att det skulle vara en guldålder på fel anledningar, och det tycker jag stämmer med facit. Men problemet är ju att det är väl där det finns någonting att tillföra. Om du redan har en aktie där det finns 5 analytiker som säger att det här är världens köpcase, vad tillför jag om jag ska säga att det är världens köpcase? Det blir mycket mer intressant att försöka ringa in risker än att försöka... Och det hänger väl ihop hur man är liksom funtad egentligen då. Att man är lagd till att försöka ringa in risker snarare än att se vad... hur långt en gris som har fått vingar på sig kan flyga. Blir det inte, hade det inte varit mindre jobbigt, för jag antar att när man skriver negativa artiklar om ett bolag så får man dels mottag av bolaget, dels av eventuellt fondägare som har det bolaget, dels av småsparare som hör av sig till en. Mentalt, hur hanterar du den biten? Alltså, det här tror jag aldrig jag har pratat med någon om faktiskt. Men det är ju såklart att det är mycket lättare att sätta köp på någonting. Och skriver jag köp och har 15 fel i artikeln så är det ingen som kommer bli arg för det. Liksom, utan det är alla kommer vara nöjda. Men har stavat fel på ett ord i en negativ artikel så kommer ju folk bli helt galna på det. Så du har ju 2 helt olika måttstockar om du är kritisk eller om du är positiv till någonting. Så mitt liv hade varit ohyggligt mycket enklare om jag bara hade skrivit sådana här lågt P-tal köp, kryss-kryss-kryss-bolaget. Men problemet blir ju, och ibland har jag ju liksom gjort det där, att bestämt mig för att jag ska aldrig mer skriva något negativt. Men då sitter man ju där och sätter köp på Attendo och sånt här som går åt skogen. Så... Och det tycker jag är mycket jobbigare i det långa loppet att hantera. Det är svårare att hantera det än att hantera att folk är arga i några dagar. Men när du får rätt, känner du glädje över att du fick rätt? Eller hur är det där? Blir du glad när det gick dåligt för SBB? Nej, det kan jag inte säga att jag... Problem, alltså, förr var det nog mer en lättnadskänsla i det om man går tillbaks. Jag tror första gången det blev lite hallaballå runt någon säljgrej som jag gjorde på DI. Det var Elekta på våren 2015. Då hade de en ganska färsk vd som hette Niklas Havander som hade tagit över efter en som hade varit vd under väldigt lång tid. Och på våren där så kom ju Elektas viktiga kvartal. Man hade en prognos som jag skrev en artikel som jag vill minnas egentligen gick ut på att den där prognosen skulle man inte klara av att nå.
Och när vi har den här veckans aktie så är ju formatet lite stökigt just med säljcase, som du ska ha helst ha en intervju då med vdn i samband med den. Så då får man ju ringa och säga, hej du, jag ska sälja, jag ska sätta sälj på ditt bolag, vill göra en intervju. Han ville inte det, och så försökte han med Larry Lexell, och då tyckte han att vdn skulle göra det. Så att då fick vdn till slut tvinga liksom ordföranden, eller om han var ordförande, osäker. Han fick göra det i slutändan i alla fall. En månad senare så kom deras mest brutala vinstvarning någonsin. Den är fortfarande läsvärd, för att det är liksom referenser till allt från krig och elände till allt möjligt. Men det där blev ju stökigt, och Savander sa att han aldrig hade blivit så dåligt behandlad av någon journalist i sin karriär. Och jag tror cheferna på DV var nervösa. Så om hade jag haft fel den gången, så hade jag väl förmodligen gjort sill idag, tror jag. Och då var det väl någon mer lättnadskänsla. Men jag var ju också mycket mer galen då, om man backar bara några år. Precis, Biometrics var ju rubriken ett derivat på dummet. Det tror jag inte jag skulle skriva idag, även om jag skulle tycka det. Men idag, alltså när det har varit, det är ju så här varje gång. I alla fall om du går lite på mindre sofista, som kanske inte läktar dem, men de här småsparade favoriterna, att det blir hot och det blir anmälningar till varenda myndighet som finns i Sverige, och det blir arga mejl till alla tänkbara chefer på DI och sådär. Och om man på lite temat arga mejl och så var det Masken som frågade: vilken tid har du fått mest mejl? Fingtiden, så antar jag Fingerprint han syftar på. Eiger-tiden, Eiger-bio. Eller SBB-tiden. När har du här pikat någonstans? Ja, Eiger-bio kan man väl inte kalla för någon tid. För att det var det ju SVT som hade gjort jobbet och avslöjat det här med, vad hette de? Newmed. De hade ju någon distributör där som var konstigheter med. Det där var ju så uppenbart bluffbolag, så det var ju bara att konstatera att det skulle, det var inte en fråga om aktien ska liksom rakt ner i avgrunden, utan det var ju mer ett ifrågasättande av hur hela friden Nasdaq kan ha dem på listade. Varför har de inte bara liksom stoppat eländet? Och det är ju den frågan kvarstår ju fortfarande. De hade för 2 år sedan så pumpade de ut att de hade miljardordrar i Sydostasien, och de har för närvarande 0 kronor i omsättning vad jag kan se. Så ja, den kan man ju lägga lite utom tävlan. Men sen är det svårt att hitta någonting, tror jag, någon gång som kan komma i närheten av Fingerprint. Jag tror att om man inte var jag, om man inte provade på vad jag under den perioden, så är det svårt att liksom förstå hur det var, för det var ju fullständigt bizarrt. Det var ju, och det höll på så lång tid också. Det var ju inte så att det var en kvart eller en vecka och sen gick det över, utan det höll ju på månad efter månad efter månad efter månad. Och alltså den ena knäppare grejen, det var ju folk som skrev brev till hon jag bor med och låtsades som att jag hade barn med, utgångsfrågan från någon kvinna som jag hade barn med och såna grejer. Det var alltså allt kreativiteten var väldigt hög också på vad som hittades på för att göra livet surt för mig. Men och den vinner ju liksom, den spelar lite i en egen division. Sen den enda gången som någon har blivit fälld för olaga hot var i Anoto. Det skulle jag säga att det var den mest militanta lilla ägargruppen som jag varit med om. De var ju liksom helt rabiata på ett helt okreativt sätt. Och på, om vi vänder på hela det här diskussionstemat, så har vi fått en del frågor. Om du var en fondförvaltare och bara får äga aktier, hur hade du gjort då? Alltså, nu måste du vara positiv. Du får bara välja aktier du tror på. Hur hade du gjort? Man kan fortfarande göra exakt samma sak. Jag kan göra exakt samma sak. Det var ju det som Nikolaj Tangen på oljefonden sa häromdagen. Att, alltså om du är en sån jättefond som du
ja, vad har de? De har väl över 1% i alla bolag i hela världen om de skulle bara sprida ut det så. Då blir det ju en fråga om att du ska peta bort det som inte är bra. Bara du kan ta, och du tar OMX30 och så äger du alla bolag och så tar du bort dem som inte, alltså lyckas du peta bort så här HM från 2017 eller när den det började detroniseras till exempel, så blir det, det blir exakt samma sak skulle jag säga. Och det, alltså, i grunden måste man äga, eller man måste verkligen inte äga aktier om man inte vill. Men man kan, det blir samma sak på det stora hela. Jag hade inte behövt göra så mycket. Jag hade kunnat äga OMX30-bolagen och så hade jag petat bort det som man inte gillade där. Och hoppas att man inte gör jättefel. Och avslutningsvis, finns det något bolag du sitter med nu? Du behöver inte avslöja vilket bolag det är nödvändigtvis. Men finns det något bolag du sitter och har i kikaren som kommer bli ditt nya fokus? Nej, och det där är väldigt svårt att säga. Alltså, den bästa grejen är ju egentligen att man skriver någonting, och det behöver inte vara något allvarligt egentligen. Men får man då en helt oproportionerlig reaktion på det, så brukar man, då är det bara liksom att sätta igång och gräva. Det är nästan den bästa ingången. Om man skriver en artikel och styrelseordföranden mejlar chefredaktören att jag är dum i huvudet och borde få sparken, då vet man att då kommer man ha ett roligt år framför sig. För då kommer det, då är man, blir folk, blir liksom inte stressade för ingen anledning i allmänhet, utan då finns det saker där som är skumma. Och det stör mig lite med ditt short case, ja. Ja. För där hade du ju en vd som tappade fattningen i en DI-tv-intervju. Så hade man varit lite alert, så hade man ju bara skjutit in, alltså satt igång med den. Men tyvärr, saker ser ju så himla lätt ut i efterhand också. Men, jag vill bara säga så att jag inte hamnar i trubbel. Short case att Viaplay är över för mig. Så det är ingenting jag har nu som jag promotar eller någonting. Utan det har hänt historiskt. Men så var det. Och det har jag skrivit en lång tråd om. Så den missade du. Ja. Och med de orden, grejen är så här. Jag måste avsluta intervjun. Vilket gräver mig. För det känns faktiskt som jag skulle kunna göra det här dubbelt så lång. Och fortfarande massa grejer att prata om. Rickard Rose, stort tack för att du ställde upp i Sparpodden. Och vi i Sparpodden är inte tillbaka nästa vecka. Utan nästa gång vi kör ett ordinarie Sparpodden är det avsnitt 500. Men för att bespara er avsnitt 500 så ska vi göra annat däremellan. Lite sommarspecialer. Så att det kommer mer info. Stay tuned. På återseende! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!